Hei, alle sammen. God morgen. Håper ni alle mår bra. I denne videoen vil jeg prate om hvordan velferd kan skape problemer for et samfunn. Når jeg sier at velferd kan skape problemer for et samfunn, det handler ikke om penger, at det koster mye penger for staten, eller at penger eller de tjenester deles ikke på rettvist til alle. Men når jeg kritiserer velferd, så jeg mener at velferd tar veldig mye fra en persons livet. Det börjar från att en person behöver inte jobba lika hårt som han eller hon behöver göra det utan välfärd. Och vi alla är olika från varandra och vi har olika kapacitet att göra olika saker. Och ibland det är några personer som är duktiga på att göra saker i livet och andra klarar sig inte så bra. Så frågan är att varför är det dåligt för alla ska tjäna lika mycket och varför skulle det inte hända? För en person som tar till exempel bidrag om han är inte tvungen att jobba och gå till sitt arbetsplats så förlorar han mycket i livet. Det kan vara till exempel att han missar några helgstunder med sina kollegor eller ibland blir man arg eller skaffa nya vänner på jobbet eller någon partner. Så det kan vara på olika sätt. Vi är våra hjärnor är programmerade så att vi måste ha svårigheter i våran livet och uppmaningar i våran livet. Och om vi lever ett liv utan utmaningar så kan vi inte må bra. Det är väldigt svårt, för så här har det hänt för miljarder av åren. Evolutionen har skapat oss så här att vi mår bra och vi är glad när vi kämpar i våran livet. Så det är helt naturligt att ibland vissa personer har svårt i deras liv. När jag kom till Sverige så det kändes väldigt bra att Sverige är en välfärdsstat och jag var väldigt stolt att vara här och bo här. Och för jag visste att svenska staten kommer hjälpa mig om något dåligt händer. Men under tiden så kom jag fram och träffade så många personer som verkade inte så glada i deras livet och någonting kändes fel. Så jag började läsa på nätet och fråga från andra personer och folk varför liksom är det så många folk som mår så dåligt trots så bra möjligheter och välfärd i Sverige. Så jag fick veta att i Sverige jämfört med andra länder finns det ett väldigt lätt livet här. För folk behöver inte kämpa väldigt mycket för deras liv och för att kunna skaffa ett bra liv, ett bättre liv. För det finns redan ett
hvor bra som helst livet her. Så det viste meg faktisk at kanskje det livet som jeg hadde i Pakistan, der jeg kom fra, og jeg så at der folk hadde veldig svårt liv og kjempet veldig mye og tenkte veldig mye på penger. Så det her saken ligger i våren, som man sier på engelsk, nature. Det er veldig mange filosoferne som beretter at en person skulle få det livet som han har fortjent. Det er naturlig, og når vi forsøker å endre den, så skaffer den ikke så bra resultaten. Så till exempel att vi ser idag i samhället att det är väldigt många som missbrukar droger. Om de hade lite mer utmaningar i deras livet, så hade de levt ett bättre liv. Också det skapar misstroende i samhället bland olika delar av samhället. Där en del tänker att den andra delen av samhället kämpar inte lika hårt som de gör, och de får lika mycket lön eller lika bra livet. Så för att minska också den här, så jag tror det är viktigt att vi skulle minska välfärden. Alltså några år sedan så jag var väldigt kritisk av USA:s ekonomiska systemet. Men jag har börjat förstå att varför är USA:s ekonomisk system så lycklig, och trots att det finns så många problem där också. Och när man kämpar för att skaffa ett bättre liv, och det finns väldigt mycket nöje eller glädje i den här processen, själva processen. Så det tror jag är viktigt för livet. De här svårigheter i livet som man klarar av till slutet är viktigt för utveckling av en person. Och när man har kämpat hårt för att skaffa ett bättre livet, så njuter man av det livet med. Så svenska regeringen har försöker att minska skatter, och det tycker jag är väldigt bra för alla. När jag pratar om de här saker, så vill jag inte bara kritisera samhället eller Sverige. Det är så att jag vill bara dela mina tankar och åsikter för förbättring av samhället och utveckling av samhället. Och ni får jättegärna likea den här videon och prenumerera min kanal. Ni får också kommentera om ni har några funderingar, eller om ni vill att jag pratar om något specifikt. Så vi ses nästa gång. Hej hej, ha det bra.